Hej och varmt välkomna till Eskilstuna konstmuseum och programmet Barn gillar webb-tv. Vi är i direktsändning och vi ska prata om barn som gör film och tv på museer. Jag heter Mattias Strömer och har bredvid mig här Amanda och Linnea i soffan. Hej! Hej! Hej. Hur är läget? Bra! Ni går ju på Slottsskolan här i Eskilstuna, inte alls långt ifrån museet. Ja. Mm. Jag är jätteglad att ni kunde komma hit trots att det är en skoldag. Hur känns det nu innan att ni går ut skolan? Bra. Ja, bra. Sommarlov snart? Mm. Ska ni göra något speciellt i sommar? Nej, typ ta det lugnt och så. Mm. Ladda inför högstadiet kanske? Ja. Ni var ju här i förrgår och gjorde film i måndags. Mm. Eller hur? Ja. Och jobbade ju tillsammans med en klasskamrat till er som heter Angelica. Ja. Ja. Mm. Vad tyckte ni? Gick det bra? Ja. Ni har ju varit förr på just Eskilstuna konstmuseum och filmat för, vad kan det ha varit? Ett år sedan? Ett halvår sedan? Ja. Mm. Kommer ni ihåg hur det kändes första gången när ni fick höra att ni skulle hit till ett museum och göra film? Vad tänkte ni då? Att det skulle vara kul. Ja. Kul? Ja. På vilket sätt kul? Att liksom göra en egen film och så. Ja. Alltså så. Ja. Hade ni gjort det tidigare? Nej. Nej. Men ni hade tänkt att ni skulle vilja göra det? Ja. Ja. Mm. Vad var det för lärare som ni fick reda på? Eller i vilket ämne snarare var det ni fick reda på att ni skulle till ett museum? Bild. Bild? Ja. Ja. Jag förstår. Och sen så har ni kommit tillbaka då, som sagt, i förrgår och gjorde en ny film. Mm. Vad heter den? The Talk Show. Eller? The Talk Show? Ja. Ja. Hur tänkte ni när ni valde den titeln? Vad betyder det? Filmen handlar ju om, alltså det är ju typ en talk show. Som en intervju. Ja. Alltså en intervju. Ja. För att ni brukar titta på andra talk shows. Nej, ibland. Varför valde ni att fokusera på en talkshow? Alltså, det finns ju många som gör det och så. Mm. Och då finns vi fick vi så här inspiration och så. Ja. Mm. Är någon särskild talkshow? Nej. Tänker på? Nej. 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 Jag förstår. Vi ska alldeles strax titta på The Talk Show i den film, men innan dess så skulle jag vilja fråga er om det är någonting särskilt som ni tycker att tittarna behöver känna till om filmen? Eller som vi ska hålla utkik efter? Tror inte det. Nej. Eller? Nej. Nej. Är ni redo att sätta igång filmen? Ja. Ja. Så, härifrån Eskilstuna konstmuseum för första gången The Talk Show. Så jag var liten, så jag typ var 5 år, ung. Ja. Så jag har sång eller musik i blodet, kanske man säger. Ja, i alla fall. Mm. Bra. Din senaste platta, när kom den ut? Den kommer ut i början av nästa månad, så ja, vi får hålla utkik. Vi ser fram emot det. Ja, snart. Ja. Vi ska också köpa den. Ja. Så är det kul att du har så här många fans och så, eller är det jobbigt? Alltså, det är lite jobbigt ibland, för att man kan liksom inte, jag kan inte gå till ICA, ner till ICA Safiren typ, eller, ja. Och handla själv. Jag måste se till mina assistenter och, ja, och gå och handla. Så det är inte så lätt, men det är ändå kul. Ja.
Ja. Alltså, hur lite var det när, eller hur kom du, eller hur blev du känd? Alltså, jag var med i Idol. Vilket år? 2007, tror jag. Och då så vann jag Idol och jag, ja, det var helt sjukt och jag kom ihåg det. Vad känns det där? Ja, jag vet inte hur jag ska beskriva, men alltså jag finner inga ord, alltså det är helt, ja. Underbart. Ja. Ja, men kan du sjunga på oss då idag? Nej, alltså jag har inte tränat halsen och så, jag måste göra det innan. Jag är lite såhär uppvärmningar och så det... Ja, det är inte blyg då. Ja, nej. Nej, ja, det är, ja. Ja, men nästa månad när din platta kommer ut så ska du komma hit igen och köra en liten show här. Ja, en liten tour. Men, ja, format. Ja. Ja. Utav, det var väl 3 av dina nya låtar? Ja. Härligt. Grattis! Ja, tack! Ja, det var kul att du har lyckats så bra. Ja. Men... Det var kul att du kom. Kul att du kom. Det var jättetrevligt att vara här. Det var kul att vara här. Ja. Ja, men så kul att vara här. Amanda och Linnea, hur känns det nu när ni har sett filmen? Pinsamt. Ja. På vilket sätt då? Att se sig själv i bild och höra sin egen röst så, eller? Ja, typ. Ja. Det här med film, kommer ni att, tror ni, fortsätta med det i skolan? Kommer ni att komma tillbaka till museet och göra fler filmer? Kanske. Ja, kanske. Kan ni styra och påverka det själva eller är det lärarna som bestämmer det? Eller lärarna som berättar för er att ni ska komma till museet och göra film eller kan ni själva be och få göra det? Vet inte. Nej. Kan vara värt att fråga om ni är intresserade. Ja. Kanske. Om ni fick göra om någonting i filmen, jag säger inte att ni behöver göra det, jag tyckte det var en jättefin film, men om ni hade de möjligheterna, skulle ni göra om någonting? Förändra något? Ja, kanske. Ja. Som då? Alltså planera mer typ. Ja. Vi var inte alltså så förberedda typ. Mm. Men, ja. Håller du med? Ja. Ja. Berätta då hur det gick till när ni gjorde filmen. Hur började ni? Vi hade några idéer. Mm. Ja, och sen så valde vi den här typ. Mm. Ja. Hur gick det till när ni valde då? Skrev ni på dator ner era idéer eller tankar? Eller ja, vi skrev lite på papper. Ja. Ja. Som ett manus kanske, eller? Ja, lite. Mm. Och sen när ni valde vem som skulle vara skådespelerska och filmare och redigerare, hur gick det till? Skrev ni ner det på ett papper också? I manuset? Nej. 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 Jag ser ju att inte filmen, i alla fall vad jag kan se, är inspelad i museet. Utan den är ju inspelad i... Eller? Är den inspelad i museet? Ja. Vad var det för slags rum som filmen inspelade sig i då? Det var en våning uppe. Okej. Okay. Ja. En våning upp. Så. Och sen var det typ ett rum där de jobbar. Ja, okej. Okay. Mm. Varför valde ni de rummen? För att det skulle vara tyst i rummet kanske. Och så. Ja, just det. Så att det skulle bli som en talkshow-miljö så att det inte skulle vara några ljud som stör. Ja. Som det skulle ha gjort i utställningssalarna kanske. Mm. Eller? Ja. Ja, jag förstår. Avslutningsvis så skulle jag vilja fråga er en sista fråga. Om ni fick drömma lite om det här med att göra film, om ni fick ha jättemycket pengar och fick ha berömda skådespelare om ni vill med och jobba med många fler personer om ni skulle önska det, hur skulle ni göra då?
Vad skulle det bli för film då? Kanske en komedi typ. Ja. Det skulle vara kul. Ja, typ en rolig film. Ja. En komedi är det som ni egentligen skulle vilja göra. Ja. Ja. Får vi se en sån då? En komedi? Kanske. Vi får hålla utkik. Ja. Ja. Ja, jag skulle vilja tacka er så hemskt mycket för att ni kom hit och önska er lycka till med den sista tiden i mellanstadiet och in i högstadiet också såklart, och en trevlig sommar. Med dessa ord så avslutar vi programmet Barn gillar webb-tv här ifrån Eskilstuna konstmuseum och önskar alla tittare en fortsatt trevlig dag.